Tjena Robin, vad kul att se dig. Tjena Olli, hur är det? Det är bra, själva. Det är bra. Härligt. Du, jag måste berätta. Jag lyssnar. Sjukaste. Du vet i mötet där vi skulle träffa fastighetsbolaget som skulle köpa våra LSSM. Just det, ja. Just det. Vi sitter där på mötet. Det är jag, Maria, vår ekonomichef. Okej. Och sen är det 2 stycken representanter från det andra bolaget. Jaså, okej. Är vi överens om det här? Ska ni köpa 2 av våra MRM? Ja men absolut. Vi är jättenöjda med den produkten ni har tagit fram så det kommer vi definitivt göra. Ja, då ska vi bara göra det formellt och skriva på dokumenten. Varsågod. Det tog emot så extremt mycket. Det är som att adoptera bort mina barn och det skulle jag aldrig göra. Är du okej? Är det något som saknas? Nej, sorry. Jag fick så märklig känsla. Ja, men jag är säker på att ni kommer ta hand om våra MRM. Eller? Oj, jag ska ta detta. Ja. Som du förstår så har något fantastiskt hänt. Erik med Balder har gått in i MRS. Okej. Så det gör att vi kan behålla alla våra barn framöver. Alltså barn LSSM. Så. Fan vad härligt att höra ju. Ja, så det var ett märkligt möte men det har varit en fantastisk High vändning. five. Det där var fan underbart.